Maja på synth och gitarr och Samuel på trummor och Stas på bas. And we want to say hi to Jonathan that is with us on Skype. I think I see him on the phone over there. Thank you.
helt ny låt. Sorry. Thank you.
Tack. Jag sa Samuel om det är okej så. En uppvisning i stämning där.
sista låt. Men Rick Light har ju varit. Hallå. Vad var du?
vår sista låt. Tack så mycket för alla som har kommit hit ikväll. Och tack, thank you Luke. And, och tack till Follow the Sea. Det var sjukt kul kväll och tack till alla som kom.